Fan vad grymt. Helt sjukt nice då. Tappa ett i. Men kör! Jag måste dock binda om den. Asså? Jag vet faktiskt inte. Det verkar. Det är det folk som kör med X-Max här ju. Jajamän. Fan vad nice. Då gör vi så här. Okej, ska jag ta på nu då? Wow! Åh! Ja, kolla här nu. Vad fan händer liksom? Jävlar vad nice. Oj. Ja, den går gött. Jävlar vad det sticker. Det är helt otroligt vad det sticker. Alltså. Ja. Aldrig sett något liknande. Nej, vad sjukt. Kolla nu. Jävlar. Åh! Åh jävlar! Jag hinner inte med kameran nästan alltså. Jävlar. Något har gått sönder på det ju. Nej, det har bara klickat. Jaha, nice. Vad smidigt. Det är bra att man har något som klickar så. Ja. Ah. Här typ. Skit i det, kör på. Det är cool.